Här inne brukade jag och Harley promenera förut när det var en tät och fin granskog. Nu är det kalhygge. När man gick upp för den här stigen tidigare, förra året när vi gick upp här, då såg man inte någon blå himmel eller solen. Endast lite solstrålar som sken igenom träden. Då var det höga, raka, fina granar. Tät skog. Nu är det kalhygge här bakom. Ja, det är så tråkigt alltså. Jättetråkigt. Här var en jättefin liten damm förut. Men det är det inte längre. Jag tog lite kort här förra året. Och det såg helt annorlunda ut då. Tjenare på er, mina YouTube-följare. Jag är ute på en liten promenad med Harley. Vi har tattats ut i skogen. Tyvärr ser det inte alls ut som det har gjort här förut. Det har blivit ett kalhygge av allt det här. Skittråkigt. Men det är så det fungerar. Det är fredag idag. Och som båtbyggare så har man förmånen och då har man förmånen att få sluta klockan 1 på fredagar. Det är en gammal grej som alltid har hängt med när det gäller båtbyggeri och så. Så det är gött att sluta 1 på fredagar. Fredagar är kanondagar. Det är ju ett par år sedan som jag började med den här YouTube-kanalen och det var inte så himla mycket film jag la ut i början där. Det var någon film då och då. Och sen nu sista halvåret så har jag lagt ut många fler filmer. Och jag har märkt nu sista veckan här att det har hänt någonting. För prenumeranter har dubblats på mer än en vecka. Och väldigt mycket tumme upp. Och jättefina kommentarer har jag börjat få också. Och det här inspirerar mig jättemycket. Jag gör ju det här för att jag tycker det är skitskoj med filmerna och lägger ut på YouTube och så. Men jag märker ju också att det triggar ju mig när man får glada kommentarer och folk tycker det är roligt att se det vi gör. Så att jag vill bara rikta ett stort tack och en tumme upp till er som följer oss på YouTube. Vi kommer ju att fortsätta med detta och lägga ut, göra filmer när vi åker husbil och reser och ute och seglar och sådär. Det är ju vad vi gör, det är ju det vi tycker är roligt. Nu sitter Harley där och väntar på och tycker vi ska gå. Och så börjar han morra också alldeles nyss. Han hör saker som inte jag hör. Nej, så att det är skitskoj. Och för ett tag sedan så passerade vi 10 000 visningar. Och en av filmerna som jag la ut för några veckor sedan, den drog iväg ganska snabbt och hamnade på över 1 000 visningar. Bara på en vecka, så att, eller mindre än en vecka. Och det har aldrig hänt förut. Så att, nej, det är jättekul. Det inspirerar mig som fasen. Jag fortsätter med detta, men det är framförallt för att jag tycker det är roligt som vi gör det. Så jag är skitglad för att jag har glada följare som skriver fina kommentarer till mig också. Det är positivt som fasen. Eller vad säger du, Harley?
Hej Peter. Jag kommer du. Hej Peter. Jag kom då. Hej. Har du kopplat mig eller? Jag har fastnat kopplat. Ja. Ska vi fortsätta promenera nu tycker du? Ja. Jag ska promenera vidare här. Det är fint väder idag. Lite kallt men jättefint väder. Ska vi ta och gå vidare. Jag har det. Ching long. Idag är det ju fredag. Fredag, jag vet nu. De gillar jag. De är bäst. De är grymma fredagar. Jag brukar promenera upp i den här skogen när det är torrt ute. Ofta är det ju för blött för att gå här, men nu är det jättefint. Nu blir det en frikampafilm här den här helgen. Nu ska vi ut och frikampa lite grann. Det ska bli jätteroligt faktiskt. Så att den kommer framöver den filmen. Jättelar vad han drar Holly, han har bråttom. Kom Holly.